i mig någon timme så att jag kappar får glömma det. Va? Säger du Kajsa? Jo, tjena allihopa på Salting är bra med. Mitt namn är Emil Hansius, jag har ont i skallen. Så förutom Ipren, Alvedon och Treo så tänker jag väl att en bra medicin mot skallebang är att titta på Love at First Kiss tillsammans med er. Så det är det jag tänker göra nu. Jag vill också passa på att tacka alla nya prenumeranter som har kommit. Alla ni som trycker på tummen upp-knappen på mina videor. Alla ni som skriver kommentarer. Alla ni som skriver snälla DMs på Instagram. Ni som delar mina videor till era kompisar. Jag vill verkligen att ni ska veta att jag är otroligt tacksam för allt som ni gör. Och ni motiverar mig verkligen till att fortsätta med det här och få det här att kännas som världens roligaste grej. Jag vet inte vart jag fick feeling för att säga det här, men tack så jättemycket för att ni finns och för att ni stöttar mig. Nu ska vi i alla fall se på Love at First Kiss. Så nu får ni spänna fast er, ta någonting gott att dricka. Jag har själv här ett litet vinglas fyllt med Coca-Cola för jag tycker det blir lite godare. Och så kör vi. Har du förresten inte sett de tidigare avsnitten av Love at First Kiss, så se dem för dig. I alla fall det senaste, jag länkar det här nere. Jag är väl ganska nördig. Har en förkärlek till Lego, brädspel, dataspel och tekniska mojänger i största allmänhet. Okej, okay, så han beskriver sig själv som en nörd. Men det är väl inget fel på det. Han ser skitsnäll ut. En regelrätt dejt har jag nog faktiskt inte varit på så jättemånga gånger. För att jag vet med mig att jag kanske inte är så här super väl rustad för just en dejt. Okej, Valder. Simon Valder, 37. Ja, jag tror på honom. Trevlig kille. Han säger att han inte är väl rustad för en dejt. Det tror jag inte en sekund på. Jag tror att bara var dig själv så kommer det här gå skitbra. Jag skulle inte säga att du är självutnämnd bra kissare. Ja, jag tror inte jag är dålig. Det skulle jag inte säga. Då skulle jag nog inte sitta här. Ja, och Sofia, hon är ödmjuk men hon är också lite självsäker. Kul att se. Utseendemässigt skulle jag inte säga att jag har en drömman. Det är liksom mer sättet att vara och... Jag vet inte, sättet att vara och hur man är... Blä! Jag vet inte. Ja, hon är söt, Sofia. Hon verkar vara en väldigt fin människa. Och det verkar Valder också vara. Så att det här är otroligt taggat på. För det här känns som att det här är början på en kärlekshistoria. Det skulle vara trevligt om hon var lite kortare så jag någon gång i mitt liv får känna mig lång. Jag tror att jag kommer agera på det sättet att jag kanske inväntar lite initiativ. För sån är jag nog. Känna av om han tar initiativet. Men gör han inte det så får jag det. Oh, it's on like Donkey Kong. Tjenare. Hej. Vilket glatt första möte. Visst blir man glad när man ser den här Sofia. Hon lyser som upp. Hon är som en liten solstråle. Fan vad roligt. Ja, det är hemskt. Vill du ha en kram först? Hej. Ice. Nice. Okej, okay, det är konstigt att jag säger nice. Förlåt, men kul. Fan vad nice. Hej! Ah, det här är det finaste hittills under den här serien av Love at First Kiss. Svårt att se det här utan att le. För de här var... Oj, hon var så sprallig och glad och söt. Och han var så fin och lugn och mjuk. Puh. Vad fina de här var. Wow! Jag är helt övertygad om att ni satt och log precis som jag när ni såg det här. Det var bättre än väntat. Och hon var lite kortare än mig. Ah, shit. Och där kom eftersvettningen. Just det, visst minns ni det här? Marcos i förra avsnittet. Han sa nana. Jag är ledsen. Jag kan inte göra det. Ni visste inte om det. Vi jobbar ihop. Jajamensan, de jobbar ihop. Vilken fail av programmet. Det är därför Marcos inte ville pussa henne. De jobbar ihop. Här höll jag på att roasta skiten i Marcos. Men de jobbar ihop. Då kan det ju bli knasigt och knöligt och lite obekvämt. Och det kan ju lite... kan svida till lite grann när man träffas sen på arbetsplatsen och tänkte just det, du kom ju inte när jag satt där i soffan och väntade på dig. Så jag tyckte Marcus ändå gjorde ett rätt beslut. Jag tror att, vad hon då hette, jag har glömt bort, Sofie eller någonting, Sofia. Att hon tycker likadant. Hon ville nog inte heller pussa honom. Så det är fine, vi ser vad som händer. Vad händer? Du är en arbetskollega till mig. Allvarligt? Ja. Nej. Vi jobbar på samma jobb. Skämtar du? Nej. Så att jag är ledsen, jag kan inte göra det här.
när jag såg han så kände jag mer så här, det här var inte jag hade tänkt mig. Jag involverade mig inte med arbetskollegor och hade det funnits någon attraktion så hade det hänt innan. Exakt, bra sagt, så är det ju. Tyvärr, Sofie, du är jätteunderbar. Jag tycker om henne som en vän. Hon är helt fantastisk. Alltså, jag hoppas hon hittar en otroligt grym kille, men jag och hon, vi så ifrån varandra som det går. Alltså, det var så fint sagt av honom ändå, typ, ja. Jag vet inte. Jag tycker båda verkar vara rätt fina människor. Och det, vad ska man göra liksom? Det går ju inte. Men som sagt, you win some, you lose some. Det är lite det som är grejen. Men de måste ju få ett nytt försök med någon annan, tycker jag. Det här är ju astaskigt annars. De måste ju få ett nytt försök. När de liksom kommit dit, de har varit nervösa länge, de har haft en klump i magen. Och nu vet du hur det känns när man har en klump i magen. Det är ju obehagligt, någon jäkel. Det är som när man tjupringar på någon när man var liten. Och så kom någon arg pappa ut och skrek så här. Och så fick man så en klump i magen. En sån har de gått runt med i några timmar nu för att vara med i det här programmet. Då måste man ju få göra klart det nu. För tusan. Min första tanke var att han var snygg. Att han såg bra ut. Okej, ni minns ju de här från förra gången. Det känns som att alla tjejer heter Sofie. Hette hon också det? Hon heter typ Jenny eller något. Och han som hette... Nej, jag kommer inte ihåg. Efter kyssen har du valet att gå på en dejt. Men kommer båda att dyka upp? Ja, han är där i alla fall. Det var inte riktigt kärlek i första ögonkastet eller första kyssen. Det tar lite tid för mig själv som person att känna känslor och tycka om någon på det sättet. Mm, så är det nog för de flesta, så är det för mig också. Ja, kom igen nu. Nu ska du komma nu. Åh, vad trist om man inte kommer. Ja. Här har vi hon. Hon kom. Vänta, vad nonchalant hon såg ut när hon gick in. Vi måste säga det igen. Hon såg arg ut. Kolla här. Jäklar vad hon gick in i rummet med respekt. Hon kom. Ja. Hej. Trevligt att du kom. Ja, trevligt att du satt här. Ja. Vad heter du nu igen? Jag heter Rolid. Rolid. Ja. Du? Sofia. Och vad tyckte du om kyssen då? Det var bra. Ja. Själv då? Det var bra. Är du hundmänniska eller är du kattmänniska? Det är hennes första fråga. Är du hundmänniska eller kattmänniska? Valin, säg inte katt nu för helsike. Då skiter det sig. Hon var ju, om ni minns från förra programmet, hon gillar inte kattkillar. Hon gillar hundkillar dock. Jag kanske kommer kyssa honom igen om han är hundkille. Hund. Ja! Åh, vad tur! Valid! Bra, Valid! Människa. Mm. Det är bra. Mm. Han verkar intresserad och han var en hundmänniska. Han verkar inte vara någon sån som bara vill ligga eller som är en douchebag. Utan han var väldigt trevlig och han verkar seriös. Alltså, jag vet inte om det är för att jag har ont i huvudet. Eller om det är för att det är sommar. Men varför känner jag mig så snäll och varm? Och jag tycker som om det här programmet. Jag tycker de här är... Hon är otroligt söt. Otroligt. Och han är otroligt rar. Ja, han verkar vara skitfin han också. Jag tycker om de här jättemycket. Skulle du vilja kissa igen? Oh! Valid gör det. Valid tänker. Hon skulle vilja pussa igen. Många tänker det bara och gör aldrig något åt det för att man inte vill och kanske för att man är ja, jag vet inte, man vill bara inte. Men Valid, han tänker och sen gör han det bara. Eller han frågar först men sen gör han det. Bra gjort, Valid. Hon ville ju det. Om man är hundmänniska kan jag tänka mig pussa honom igen. Han var hundmänniska, boom, kul. Men ja, det var trevligt att träffa dig. Det jag förväntade mig innan, det var mycket bättre nu. Alltså de här måste ju fortsätta hålla kontakten. Det står ju alltid efteråt. Jag blir riktigt sur och arg om det här så. Kom igen nu. Efter programmet dejtade Valid och Sofia ett tag. Fast vadå? Det valde senare att gå skilda vägar. Fan också. Ja, men de försökte. Jag är en väldigt sprallig tjej. Jag är väldigt energisk. Jag pratar 24/7. Får man göra lite knäver här? Okej, okay. En väldigt energisk tjej som pratar 24/7. Det kan bli jobbigt i längden, men vi får se. Viljekär tjej, tycker om att bo själv, så det är väl lite det här mitt emellan. Vad ska man säga? Jag är härlig.
Alltså det där är en sån hårfin linje. Att beskriva sig själv positivt och säga att man är duktig eller att man är bra eller att man i hennes fall är härlig. Men då är det jäkligt viktigt att man säger det på ett snyggt sätt. Annars blir det bara så här, så här, alltså jag är så snygg. Alltså, det är så jävla bra. Det blir som så här, men om man säger det på ett snyggt sätt, då är det lugnt. Jag tyckte inte hon sa det på ett snyggt sätt. Hon bara, jag är härlig. Och sen börjar hon som, jag vet inte. En drömkille är verkligen den som tar för sig i rummet. Han behöver inte veta vad han har, han behöver inte vara rikast i Sverige. Det räcker att han är topp 10 rikast i Sverige. Men jag vill att han ska tro att han är det. Han ska ha pondus, kan man säga så. Jag heter Kevin. Jag jobbar på Volvo. Jag har spelat fotboll i princip hela mitt liv. Kevin, bilmontör, jobbar på Volvo. Annorlunda frilla, men gult. Det kanske inte alls är annorlunda, jag vet inte. Jag vill ha mina drömmar. Kyss, han får inte vara för på. Han ska känna av om jag faktiskt vill kyssas. Jag gillar inte att använda för mycket tunga när jag kyssar. Ta det mjukt och lugnt, soft. Jag gillar inte att beskriva hur man pussar. Jag vet inte hur jag tycker det är äckligt att säga tunga lite, inga sträckläppar. Jag tycker det bara är äckligt att prata om det. Jag tycker inte ens man ska prata om pussar. Om jag blir statsminister så ska jag förbjuda att beskriva vad man vill ha för kyssar och beskriva hur man kysser någon. Jag blir ju bara obekväm när jag hör det. Tjena. Hej. Tjena. Hej. Allt bra? Ja, själv. Härligt. Det är fint, det är fint. Jag ger en kyss. Ja, absolut. Ja, det här var mer jobbigt att titta på. Jag vet inte vad det är. Ja, träffa dig. Detsamma. Hon har gjort det innan, märkte man lite. Jo, men det tyckte jag ändå att vi fick lite kemi. Hon har gjort det innan, sa han det. Vad menar hon med det? Hon har gjort det innan, om man säger som så. Har hon varit med i programmet innan eller har hon pussat någon innan? För det tror jag du också har, Fille, eller vad det heter. Varför står hon kvar dock? Det här gör mig nervös. Det kändes som båda gillade ändå lite. Det klickade ganska bra, tyckte jag. Hur är det med dig? Jo, det är bra. Själv. Varför går hon inte? Varför står hon kvar? Jo, men lite nervös. Ja, det är jag också. Det är jag också. Var är du från? Är du från Göteborg? Nej, jag är från Växjö. Du då? Göteborg? Yes. Jag hörde vår dialekt. Hallå, eller? Får jag ge dig en kyss då? Självklart. Shit, hon är på alltså. Han är på, hon är på, alla är på. Det är för... Ja, det var så. Vänta, lämnar jag dig? Ja, gör det. Ja, trevligt att träffa dig. Äsch, ha det bra. Ja, men hon var lite härlig. Han också. Alltså hon sa ju att jag var så bra ut eller att jag var söt och jag hoppas att hon träffar mig. Jag tror det. Det var inte månadens kyss och jag kommer inte komma ihåg det här mer än ge mig någon timme så att jag kappar från glömma det. Va? Fan, säger du Kajsa? Vad var det för fel på det där? Varför gav du han 2 pussar då? Jag fattar inte varför ni tyckte om pussen. Jag förstår verkligen inte. Förstår ni varför? För jag fattar inte. Ja, men nu är det över. Det var det sista vi fick se. Varför roastar Kajsa skiten ur Filip? Alltså heter han Filip? För att jag vet inte, men han såg ut som en Filip. Men hur som helst, hon bara, jag vill glömma pussen med Filiboy. Vad har Filiboy gjort som är fel? Varför vill du pussa Filiboy igen? Och varför var du så glad och sprallig? Det kändes som att du tyckte om det här jättemycket. Du stod kvar, du höll hans händer. Vad håller du på med? Jo, men det var den videon. Tyckte du om den så får du hemskt gärna ge den en tummen upp. Och har du inte prenumererat så gör hemskt gärna det. Ha det så bra.